Ordet kalops kommer ifrån engelskans kalops som betyder köttskivor eller köttbitar. Tore Wretman spekulerar i om det kan komma från kolhopp, alltså glödhoppa på svenska. Alltså det är kött som man grillar eller steker snabbt på hög värme. Men det vet jag inte riktigt hur det är med. Men kalops ska det bli i alla fall. Ett av grundslagen i den svenska husmanskosten. Många tycker om det. Det lagas kanske lite mindre nu än när jag var ung. Men jag tycker att det är en väldigt god gryträtt som kan tävla med bœuf bourguignon och liknande maträtter. Tillagningssättet som man använder här kallas för att bräsera. Det är ett fint ord för att grytsteka. Man steker först så att man får en brynt yta, alltså bryner. Och sen tar man kött och lägger det i någon typ av vätska, buljong eller vatten. Och så får det koka tills det är mört. Det är det som kallas för att bräsera. Och bräsera, det är precis vad man gör med kalops. Ja, här ser vi ingredienserna. Det är inte mer än så här. Högrev som jag köpt i plast ifrån Mathem. Det är lagerblad och kryddpeppar som krydde. Lök och morötter ska det i också. Och så förstås lite salt, men det hade jag inte med på bilden. Jag har knappt ett kilo högrev. Det är väl lagom till 4 personer. Hungriga personer. 2 gula lökar, 2 morötter. Man kan väl ta 3 eller 4 också om man vill det. Och sen skär man sitt kött i lagomma bitar. Lagom brukar vara 3x3 cm, men jag följer lite grann hur köttet ser ut. Det är ju ett slarvigt kött det här, så jag skär där det redan är skåror eller där det är naturliga delningar. Och så försöker jag skära tvärs över fibrerna så blir det mindre segt. Och så skär jag alltihopa i rimliga bitar så här. Löken. Man pratar om knife skills även på svenska, knivskicklighet, hur man tränar för att bli duktig med kniven. Jag har bara ett tips, skär sakta och titta vad ni sätter kniven så att ni inte skär er. Man har inte så mycket nytta av att skära snabbt som en symaskin, som en del proffskockar gör. De kanske ska hacka 20 kilo lök, men om vi ska bara hacka 2 lökar så kan vi gott ta oss lite tid, sätta oss ner och ta det lugnt och göra likadant med morötterna som vi naturligtvis skalar och sen skär vi dem i slantar så här. Inte allt för tunna, de ska vara med och koka ganska länge. Det där tycker jag är lagom. Sen så ska man bryna köttet. Det gör jag i en stor gammaldags stekgryta av gjutjärn. Många väljer att mjöla in köttet först så att man får lite brynt mjöl på ytan. Då bidrar det till att reda skyn som blir när man kokar sen. Jag gör inte det utan jag reder alltihop på slutet. Jag tycker det brynta mjölet, ja, det blir lätt bränt och så. Jag tycker jag får finare stekyta på köttet om jag inte mjölar det. Och stekytan, det är allt. Alla tjatar om Maillard-effekten, det är alltså att man bryner så att det blir ordentligt med färg. Det ger faktiskt mycket smak också. Det är kanske den viktigaste smaksättaren i den här grytan och det vanligaste felet som folk gör, att de bryner för lite. Det här börjar se lagom ut, då kan vi ta ur bitarna. Och jag bryner bara hälften av köttet åt gången. Annars kyler man ner grytan och det blir vatten och slabb i grytan istället. Jag tar ur det här första omgången och lägger i andra omgången och bryner den på samma sätt. Om det är några bitar som man tycker behöver bryna lite mer kan de ligga kvar en stund. Men de ska bli ordentligt bruna på åtminstone ett par sidor. Jag låter alla senor och allt fett vara kvar, det får man skära bort på tallriken.
om man inte vill ha, för det bidrar också till smak. När andra omgången är färdigbrynt så har jag i lök och morötter. Eller, de ska väl inte bryna så mycket som att de ska bli lite mjuka och få kontakt med värmen de också. Det kanske skulle fungera utan att bryna, men när man ändå har stora grytan framme. Den stora emaljerade gjutjärnsgrytan av svensk tillverkning. Bara en sån sak. De är särskilt lämpliga, de här järngrytorna, när man inte har så mycket syra i. Om man har i vin och vinäger och såna här saker och tomater, så tenderar den här syran att lösa ut lite av järnen och ge en järnsmak. Men har man inte så mycket syra i, så kan man gott använda en järngryta. Det är väldigt trevligt. Ja, och så morötterna också då förstås har man i. När de har fått lite värme, de behöver inte ta någon färg, gör ingen om de får lite färg, men de ska bara värmas upp ordentligt. Då lägger man i det, den första omgången brynkött, för det här är bara andra omgången som ligger i nu. Där kom det. Och den vätska som kanske har runnit ur dem, den har man ju naturligtvis i också. Sen ska man ha på vätska, i många recept så står det att man ska till den här mängden ha en liter vätska. Det är inte traditionellt, man har ganska lite vätska. Jag har en dryg halvliter, kanske 6-7 deciliter, en del kokar ju bort. Men så att det nätt och jämnt täcker. Ni ser här. Ja, det där tror jag är lagom. Och sen ska man koka på låg värme. Det här är ett kött som behöver koka länge. Jag skulle gissa 1,5 till 2 timmar åtminstone. Men det prövar man med en gaffel när det är ordentligt mört. Det ska vara jättemört. Inte halvsega bitar utan ordentligt möra bitar. Och då kokar det också ur smak i buljongen. Som annars bara är smaksatt med lagerblad och kryddpepparkorn. 10-15 stycken kan vara lagom till den här satsen. Den här kryddpepparkorn. Och de har jag i som de, man kan knyta in dem i en gasväv så de är lättare att ta ur sen. Men jag tycker inte det är hela världen om det är några pepparkorn i. Det kan man också pilla ur på tallriken. Salt till en halv liter vatten. Det är en tesked enligt min teori. Det blir i alla fall inte för mycket, så man kan börja med det och sen justera smaken på slutet. Ett par lagerblad brukar man ha i för att ge smak, men inga fler kryddor. Ja, med undantag för ansjovis. Jag tycker inte att det är någon bra idé. Då smakar det slottstek om alltihopa. Men visst, det blir jättegott, men jag tycker inte det blir riktigt kalops då. Men man kan ha i ansjovis eller ansjovisbad i det här. Det är traditionellt sedan lång tid tillbaka. Ja, sen är det bara på med loppet och låta koka en timme eller två. Sen reder jag grytan med en toppredning. Och en toppredning, det är en deciliter vatten som jag har i en sån här liten shakermugg. Alltså som man skakar ihop den med. Den har en sån här lock med en liten kon på som fördelar mjöl. Så en halv deciliter mjöl, ungefär ett par matskedar och en deciliter vatten. Och så skakar man så blir det här en ganska klimpfri redning. Och sen har man i hälften av det där och tittar om man har den konsistens man vill ha. Vill man ha tjockare konsistens har man i lite mer, annars lite mindre. Här häller jag i ungefär hälften. Det blir nästan som en pudding i mitten på grytan. Men den rör vi ut med resten av buljongen och då fick det en väldigt lagom konsistens. Jag har inte i någon grädde eller något sånt där, utan jag tycker såsen ska vara precis som den är. Alltså en ganska slank sås. Det blir som godast då. Och det enda man behöver göra sen det är att smaka av sältan som vanligt. Alltid pröva sältan. Man kan väl tänka sig ha i en aning peppar också. Här tar jag ur lagerbladen. Det gör väl inte så mycket om de är med vid servering, men
kan vara trevligt att ta ur dem. Och så försöker jag pilla ur några pepparkorn som jag fick syn på samtidigt. Det är väl inte hela världen om det är med. Grytan får koka i en 5 minuter eller något sånt där, så att mjölsmaken blir lite mindre uttalad. Och då kan man ju också passa på att smaka av den under tiden. En nypa salt eller två till kanske behövs. Ja, det är pilligt att ta ur pepparkornen som ni ser. Några kanske jag fick över i alla fall. Sen serverar man det traditionellt med kokt potatis och rödbetor inlagda. Det här är ju kanonmat, särskilt på vintern när man vill ha något värmande. Prövar du också så hörs vi sen. Hej så länge!